Fädernas kyrka är så mycket mer än bara en kyrka vid sidan av staten. När staten och kyrkan skildes åt förvandlades Fädernas kyrka plötsligt till en bland mängder av andra religiösa samfund. Att kyrkan återknyter band med staten är dock bara ett steg på vägen för att återgöra kyrkan till en självklar del av samhället. Samtidigt ska kyrkan prioritera sin uppgift att förmedla den kristna tron och den kristna värderingarna. Vi vill värna våra grundläggande kristna värderingar som vi har uppfostrats och levt efter. och som betyder så mycket för vår självkänsla, för vår gemenskap och för vårt sätt att förhålla oss till varandra. Dessa värderingar har sitt ursprung i den kristna läran, i den gemensamma svenska kyrkan. I århundraden har kyrkan i såväl glädje som sorg varit en omisslig del av svenska folkets liv. Svenska kyrkan och kristendomen är oupplösligt sammanflätade med vårt lands kultur och historia. Genom den betydelse som Svenska kyrkan har haft i skapandet av vår svenska identitet kan denna aldrig jämställas med något annat religiöst samfund och dess är det en angelägenhet för alla svenskar, troende såväl som icke troende. Detta förhållande är också grundorsaken till vårt kyrkopolitiska engagemang. Målet med vårt kyrkopolitiska engagemang är att återskapa Fädernes kyrka och vår önskan är att kyrkan genom att återbetona världen som tradition, trygghet och kontinuitet ska kunna förstärka sin roll som en positiv kraft i samhället och utgöra en fast punkt i en allt mer ytlig och osäker värld. Jag vill avsluta med att konstatera att vi står fast vid våra värderingar.